Ja, då. Palla går fram utan jag skaffar mycket själv. Så nu tänkte jag extra min låt. Detta är låten Move Along med All American Rejects. Så den hörde jag för första gången i en Bionicle-reklam. Shoutouts till er som minns Bionicle. Och jag satt och trummade på mitt skrivbord som jag hade då som 11-12-åring. Och det fick min pappa att ställa upp det gamla trumsetet i källaren. Så att denna låten är väldigt nostalgisk för mig, för att den fick mig att börja spela trummor liksom. Jag kunde inte lära mig den då, för den är ganska knåpig, men några år efter så lärde jag mig den. Så att, ni kommer nog fatta varför jag satt och trummade med som 11-åring. Det kan nog rätt fett.